Klockan är 16:20. Det här är Knarkduellen. Ja, ska vi hoppa rakt in i nyhetssvepet och börja prata om Mexiko? Ja, varför inte? Ja, för lagförslaget om cannabislegaliseringen försenas igen. Landets president sa under en presskonferens att det behövdes mer tid för att fixa till små detaljer i lagförslaget. Mm. Och att man garanterat prioriterar det här. Covid har delvis försenat arbetet med processen. Två grundläggande delar är att man får inneha upp till 28 gram och upp till 6 plantor i en egen odling. I alla fall det. Och det är, 6 plantor är för mig väldigt mycket. Men om man då säger att ah, men det är någon som vill ha olika sorter. Ja, men fine, okej. Okay. Det räcker för husbehovs. På vissa plantor skulle jag säga att det kanske inte gör det. Mm. För det är det som är grejen. Vissa plantor, lowriders, är ju, de producerar inte jättemycket. Det räcker i alla fall vad trapphuspolisen tycker är för husbehovs. Då behöver man bara 3 stycken taniga små oregano kvistar på vägen. Jag tänkte säga det, de jävla kvistarna vet jag inte. Kalla för plantor. Att han säger husbehovs. Jävlar. Ja, men precis. Och vi ska gå vidare till en annan nyhet, men stanna kvar i Mexiko. Hoppa, hoppa. Ja, för regeringen där har nyligen godkänt en ny lag som kraftigt begränsar de här agenterna från DEA. Den federala narkotikapolisen i USA och deras arbete i det södra grannlandet. Wow. Det är ju väldigt känt att DEA där, både för de som har liksom sett någon Hollywoodfilm från området. Så, ja. Och det ska man nu begränsa i alla fall. Och från amerikanskt håll är man såklart inte glada. Och säger att det här kommer att vara bra för kartellerna. Samtidigt som det då sägs att amerikanska agenter inte respekterar landets suveränitet eller lagar från det mexikanska hållet. Ja, sån jävla skitsnack. Menar du då att amerikanska agenter inte skulle, alltså att skulle respektera landets lagar eller suveränitet? Jag kan absolut tänka mig att USA åker ner dit och leker cowboy. Jag vet inte, de har ju en historia av att använda drogpengar för att funda sina egna jävla skit. Alltså, ut med dem bara. Vad har de där att göra? Alltså, och det är ju på något sätt är det ju bra. Man studsar ju upp en hel del, hela mycket där nu. Sätter ner sina. Det är bra, det är väldigt positivt tycker jag. Hoppas de får göra det bara. Vi ska gå vidare för lite godare nyheter i alla fall. Dåliga nyheter den senaste tiden när vi har pratat om de olika svenska aktivister som har åkt dit på olika sätt. Nu kan vi i alla fall rapportera att Aliwan är friad för hampan som polisen tog i beslag. Den populära rapparen hade i samband med en inspelning av en musikvideo fått 30 gram legal industrihampa av en annan artist, General Knas, som har odlat den. Senare vid en ej-relaterad razzia i Aliwans lägenhet så fann polisen då den här industrihampan. Trots den åtalade önskade så blev det ingen huvudförhandling i tingsrätten och han fick en böteslapp på 15 000 kronor hem i brevlådan. Det hela överklagades dock med hjälp av advokatbyrån De Basso, The Kings. Mm-hmm. Och nu har artisten friats av Göta hovrätt. Fan vad skönt. Dock så kan hampan komma att förverkas. Anledningen är att den skulle kunna användas till olagliga ändamål, vilket konkret kan handla om att man breder hampan eller till och med bara portionsfördelar den. Ja. Ja, det är intressant. Ja, men skönt. Fan vad skönt. Mm. Alltså det är väl inte hela världen om det eldas upp i och för sig. Men det är ju så, det är så jävla otydliga lagar att man blir helt skrämd av det. Alltså jag ser det som ett problem att den eldas upp med tanke på att den har blivit bedömd som icke olaglig. Alltså vi måste kunna bestämma att den här produkten är olaglig och därför ska vi inte ha den i samhället. Eller den här produkten är inte olaglig, därför har vi inget problem med att den finns i samhället. Den här gråzonen vi har nu är skitjobbig tycker jag. Mm. Ja, den är grymt problematisk. Så kan man uttrycka det. Ja, vi ska se här då. Vi ska också gå över till att prata om Liberalernas ungdomsförbund, de så kallade luffarna.
Max Hjelm och Hans Sjöberg från Liberala ungdomsförbundet har i alla fall skrivit ihop en rapport om ekonomiska fördelarna med cannabislegalisering. En grön miljard heter den, och det är ungefär så mycket som vi skulle få in på skatter och spara i kostnader enligt rapportförfattarna. Och jag har bara skummat igenom den så länge, jag har inte hunnit läsa den noggrant. Det verkar fortfarande väldigt snällt räknat, tycker jag. Det är, ja. Jag kan ju säga att det här är väl inte första gången de här ungdomsförbunderna försöker göra någonting, men they get shut down pretty quick. Liberalerna är väl verkligen inte de liksom grundade i nykterhetsrörelsen på något sätt? Ja, det vet i fan om jag riktigt skulle säga. Va? Att de inte... Jaha. Jag var rätt övertygad om... Alltså, Liberalerna ser jag som ett av de sista partierna som faktiskt skulle kunna, som faktiskt skulle kunna driva igenom sånt här. Alltså så här... Det är på många sätt det minst liberala partiet. Alltså, grejen är så här att... Liberalerna är de som har några företrädare som sticker ut som tänker att ah, men de här skulle kunna rösta igenom det. Samtidigt så har du Sabuni och company som sitter på toppen. Som, alltså, det finns bara inte på kartan där, tror jag. Att nej, men det är lite... cannabis. Det existerar inte. Det är lite som jag menar, liksom. Det finns alltid... Där kommer alltid... Liberalerna tar alltid, drar alltid till sig några människor som tror att liberalerna är liberala. Men själva maktfaktorn i partiet är ju stensocialt konservativ. Ja, men för en liberal marknad. För att återgå till den här rapporten. Jag hoppas att det här är någonting som... alltså, jag har ju en liknande... En modell som jag håller på att fila på som jag har tänkt presentera sen till valrörelsen om hur jag skulle vilja se en legalisering genomföras. Och det är väldigt många saker som... Jag kan klippa ifrån deras och köra rakt in i min egen. Vilket är väldigt positivt för mig. Men jag, som sagt här, det jag har skummat igenom än så länge verkar som att de har räknat väldigt fegt. Ja, men vad bra då. Jag får väl också ta och skumma igenom den där då. Ja, men precis. Ska vi nu gå över till att prata om vem som har bästa kolan i julen då? Ja. Vi har kokain i Söderhavet nämligen. Ghost ship washes up on remote island with 20 million dollars of cocaine aboard. En övergiven båt packad med 649 kilo kokain spolades här om sistens upp i då ska vi se Eilakatollen som ingått i Marshallöarna. Och ögruppen ligger mellan Hawaii och Filippinerna och den avlägsna Eilakatollen. Ja, wow. Vad det nu är för något ställe. Har en befolkning på cirka 400 personer. Beräknat värde överstiger 20 miljoner dollar. Den tänkbara slutdestinationen för båten med kokainet är omöjlig att säga. Oftast offras den här sortens laster vid risk för upptäckt och kan driva omkring på havet i månader. Så att, ska vi ta och segla lite runt Hawaii i Filippinerna? Säger det, det är därför man behöver en båt. Ja, precis, och se om vi hittar några båtar som bara ligger och driver. Men vi kanske ska ta och hoppa vidare till hälsoriskerna. Okej, det här är tough. Ja, det är inte så farligt. Det visar väl bara att cannabisanvändare är oblivious och bänga. Som vi visste sedan innan. För det är nämligen så att cannabisanvändare inte är insatta i hälsoriskerna med rökning, visar en studie. Tack. Och då har man alltså frågat cannabisanvändare om deras rökvanor och många blandar med tobak men ser sig inte som rökare. När folk blandar cannabis med tobak kan samma faror som vid cigarettrökning uppstå. Blandningen kan till och med vara extra farlig med tanke på hjärtproblem. Det är även en risk för nikotinberoende. Ja, jo. Men ja, jag känner faktiskt igen det också när man pratar med väldigt många människor som blandar ut det med tobak och som liksom, man ser det inte som att det är liksom cigaretter man röker. Ska vi hoppa vidare till Kanada och nästa undersökning? Ja. För där i Kanada, Vancouver, så har vi en nyligen publicerad studie där det undersöktes patienter som får till exempel metadon och samtidigt använde heroin från gatan. Det visade sig att hela 53% testade positivt för fentanyl, något som kraftigt ökar risken för överdos och dödsfall.
Något intressant forskarna fann var att patienter som testade positivt för THC så var det 10% mindre chans att denna även visade positivt för fentanyl. En av studiens författare, Dr. Eugenia Sothias, menar att cannabis kan ha stabiliserande effekter för dessa patienter och sänka risken för överdos. Dr. Sothias forskning är vid BC Center on Substance Use, BCCSU, en regional organisation för beroendemedicin. En tidigare intressant studie därifrån har visat sambandet mellan folk som röker cannabis varje dag och låg sannolikhet att ha hoppat av behandlingen inom 6 månader. Något som är vanligt och ett misslyckande. Snart kommer det att påbörjas en ny studie vid BCCSU som ska undersöka om det är säkert att behandla med medicinsk cannabis samtidigt som man kör substitutbehandling. Denna studie skulle finansieras av Kanadas institut för hälsa, en federal forskningsmyndighet. I Sverige då, där blir du förmodligen utslängd ur behandlingen eller bestraffad med restriktioner för att ha rökt lite cannabis. Ja, det blir det här året har ändå gått ganska fort internationellt åt ett positivt håll för reglering eller legalisering av cannabis. Ja, alltså, jag ser det som negativt eftersom att jag såg ju ångvälten som kom precis innan COVID. Vi var ju verkligen on a roll. Det var ju, gick ju inte en vecka utan att det var en ny artikel i tidningen. Och sen bara blam, bromsar vi. Vi har bara en nyhet kvar. Okay. Vi ska såklart prata om det dagliga priset, eller det veckliga priset kan vi ju säga då, eftersom att det är bara aktuellt att rapportera om det. På den svarta marknaden på cannabis. Oh! Våra Twitter-journalister håller ju på att uppdatera detta. Och det var första gången på länge som jag har sett hashet vara under 90 kronor grammet. Det ligger nu på 86 kronor per gram. Det ligger på 95 kronor per gram. Och jag ska säga att mina egna undersökningar i Stockholm har lett mig till att här är det fortfarande så kallade Stockholmspriser. Du får 3,5 för 500. Ja, men det är ju en skarp uppgång i alla fall. Alltså i tillgång. Och ja, nedgång i pris alltså. Såg jäkligt trist ut under sommaren får man ju säga. Det är ändå lite... Har du några liksom funderingar hur det här kan komma sig? Alltså grejen är så att man kan ju förvänta sig att priserna skulle gå upp nu med tanke på att polisen haft ett jättetillslag. Mm. Men antingen så... har man laddat på förråden efter den förra torkan vi hade så att det här beslaget inte påverkar överhuvudtaget. Eller så är det bara en försenad effekt. Att det kommer om någon vecka och blir torka igen. Det vet vi inte, eller så får vi se det. Men vad jag kan säga är bara att ja. Hashet blir billigare. Bitcoinen går upp. Good times! Good times. Nu är dagens nyhetssvep från Knaktuellt som var i samarbete med cannabis.se. Cannabis.se som vi skulle säga 2 gånger där. Ja. Bam, vad snabb jag var! Vad dålig att vi är. Vi får make up to it senare under sändningen. Jag satt för att jag tänkte på det några gånger och sen tänkte jag att det, du kommer lägga in det någonstans. Ja, det kommer han nu. Ja, men det är bra. Då som är i samarbete med cannabis.se. Fantastiskt. Ja. Men det är ju en bra samling nyheter tycker jag varje gång.